Kommer ni ihåg Benazir Bhutto? Ja, hon som var president i Pakistan en period, för de som minns. Alltså Benazir Bhutto, hon var ju då dotter till Ali Bhutto som var den första demokratiskt valda presidenten i Pakistan. Och som blev mördad, kan man anta, av politiska motståndare. Och också Benazirs två bröder försvann och dog på ett lite konstigt sätt. Och det ledde ju till att till slut så var det bara Benazir kvar. Och är man en Bhutto, då är det ju inte sådär att man går omkring och funderar på vad man vill bli eller så. Utan då ska man vilja bli president i Pakistan. Och det ville hon. Och hon var, kan man tycka, ganska bra ämne för en president. Hon var väldigt välutbildad. Hon hade pluggat i Storbritannien. Jag kommer aldrig ihåg om det var Oxford eller Cambridge, men någon av dem. Hon hade också bott i USA, pluggat på Harvard. Det var bara ett litet problem med Benazir, och det var ju att hon hade varit i västerlandet så himla länge, så de var lite oroliga i Pakistan om det fortfarande var ordning på flickan eller om hon hade lagt sig till med massa konstiga västerländska idéer. Ni vet, sånt där som att man gifter sig med folk som man känner och sånt där. Det fattar ju alla att så kan man ju inte göra. Men Benazir, hon var ju inte tappad bakom en vagn. Hon förstod vad som krävdes av henne, så hon lät sin familj välja en man åt sig. De valde ut en affärsman som de tyckte var bra, och Benazir gifte sig med honom utan att ha träffat honom innan. Det var en redig tös, tyckte alla i Pakistan, och Benazir Bhuttos popularitet ökade jättemycket. Och hon blev ett seriöst hot emot presidenten i Pakistan på den tiden, Zia-ul-Haq, som var den person som man antog kanske hade någonting att göra med att hennes bröder i alla fall försvann. Han började förmodligen känna sig lite orolig. Men en dag gick Benazir Bhutto ut och meddelade att hon väntade barn. Och det är ju inte så jättekonstigt. Folk gifter sig, sen väntar de barn. Det brukar hända ungefär i samband med vartannat. Hon berättade också det som vi kallar för beräknat förlossningsdatum. Hon talade alltså om när den lille Bhutto förväntade sig titta ut. Yes, tänkte Zia-ul-Haq, och utlyste nyval. Precis vid den tidpunkt när Benazir Bhutto kunde antas vara allra tjockast. Det var inte riktigt gentlemannamässigt gjort, kan man ju tycka, och särskilt inte om man vet att i Pakistan ska en kvinna överhuvudtaget inte visa sig offentligt när hon är synligt gravid. Men Benazir Bhutto, hon var, som jag sa förut, inte tappad bakom en vagn. Och den här historien får ni höra fortsättningen på om ni kommer till vårt berättarslam på Amazon i Flen måndagen den 16 november klockan 18, för då kommer jag att berätta den här historien och då får ni höra hela historien. Dessutom kan ni vara med och utse Sörmlands bästa berättare, för det kommer dit 4 berättare som alla är jättebra. De kommer att få tävla och ni kan vara jury. Vi ses där.